Kom igen. Kom igen. When you need my voice. Tjenare YouTube, hoppas allt är bra med er ute i stugorna och hjärtligt välkomna till dagens video hörni. Hörni, idag så ska vi äntligen sätta segel i Skull and Bones och vet ni vad, jag har väntat på det här spelet i åratal. Så det här är en riktigt speciell video faktiskt som vi ska göra. Och hörni, har ni väntat på Skulls and Bones? Har ni spelat Assassin's Creed Black Flag? Då vet ni precis vad det är jag pratar om. Hörrni, vet ni vad? Är det så att ni gillar den här videon? Glöm inte att ge tummen upp. Tryck på prenumerationsknappen för mer content av det här i framtiden, hörrni. Men vet ni vad? Nu väntar ni över. Nu kör vi Skulls and Bones. Så vi kör. Hörrni, har ni testat det här? Eller har ni funderat på att skaffa det? Jag såg faktiskt idag att man kunde spela closed beta. Så jag tänkte varför inte? Varför inte? Så nu hörni, får vi se vad det här blir. Titt vet ni, det är ju nästan samma som har gjort. Det är nästan samma. Ska jag höja ljudet lite här också så jag hör vad som händer. Hörni, det är bra många år som man har väntat på det här alltså. Ni kanske hör lite klickljud i bakgrunden, men då är det kontrollen som låter så ni vet. Closed beta. Skulls and Bones. A Ubisoft original. Det här blir spännande. Det här blir spännande hörni. Då kör vi. Oh. Alltså det ser ju mäktigt ut alltså. Nej, hörni, jag har stora förväntningar på det här alltså. Väldigt stora förväntningar. Som sagt, det är ju beta. Det kan hända mycket. Det släpps som sagt i februari. 19 tror jag om jag inte är helt ute och cyklar. Och det ska bli spännande här chatten. Det här ska bli sjukt spännande faktiskt. Så det blir kul. Ut på lite piratäventyr hörni. Och snart är det dags chatten. Snart är det dags. Ja hörni, då kör vi igång. Graphic performance. Quality. Kör performance. Jag tror vi drar ner lite grann faktiskt på brightness. Det ser lite spännande ut. Kontrast. Ja. Jo men det där blir bra. Det blir jättebra. Och det är exposure. Okej, det är ingenting vi kan köra då. Nej, vi kör på det där. Hörrni, det där blir bra. Så ska vi se. Play nice. Behind every avatar is a real person. Oh, det är multiplayer. Spännande. I agree. Hörrni, vi ska vara en snäll pirat. Inom situationstecken. En snäll pirat, hörrni. 16 februari kommer det chatten. 16 februari. Earn rewards. Det här blir fränt. Next. Get your pre-order bonus. Oh, kan man få det där sättet då? Det ser ju mäktigt ut alltså. Unlimited friend invites. Oh. Spännande att man kan köra multiplayer alltså. Det här blir mäktigt. Play. Då kör vi. Hörrni, nu är det dags. The dawn of capitalism. When corporations as mighty as nations rule the seas. Det är lite. Dominate the world's valuable trade routes. Hörrni, det är lite. They forge a path of tyranny and exploitation. Det är lite som Pirates of the Caribbean. From the Indian Ocean, a flood of exotic goods feed new addictions and fill coffers with coins tainted in blood. And where there is blood, there are predators. Okej. Var det blod nu helt plötsligt? Var inte vin? Ja. Spännande. Vad händer nu då? Vi är i The Indian Ocean i alla fall. Indian Ocean.
In 7th century. Perfekt. Åh! Vi kommer direkt in i någon form av battle. Då sa det i alla fall. Det är bra. Captain Obvious. Det är jag där i chatten. Captain Obvious. Jag tror det har varit ett slag här. Jag tror det har varit det. Åh, hörni, vi får styra. Och titta detaljerna där, chatten. Med rodret, liksom. Om man kan skjuta. Yeah, vad mäktigt. Hörrni, det är Black Flag upp i dagen, alltså. Titt, vet ni. Kan man åka snabbt också, tror jag. Där har vi ett. Vårat första byte. Nu händer det grejer här. Spännande. Hold the sails and fill with the wind. Jag trycker ju kryss, men det händer ju inget. Nu. Oj, oj, oj. Vi flyger lite fortare här. Var ska vi då? Okej. Okay. Oj, oj, oj. Där kommer det ju en massa skepp, hörni. Nu ska vi köra sänka skepp. Åh, full träff. Okej. Okay. Hörrni, vi är mäktigt skepp, alltså. Spännande att de liksom har lyckats knyta så kanonerna inte skjuter på en gång, liksom. Att det blir så här serieskott, liksom. Lite svår mekanismen då, måste jag säga. Har vi babordskanoner, tror jag. Det har vi. Nu kör vi. Kom igen. För det känns som att vi åker på stryk här. Nej då. Okej, okay, han bara rammer in i oss. Ja, men tja. Spännande, chatten. Jaha, det är det. Krockbilarna vart där. Ja, vi ska få ner med något skepp till. Alltså, det är såna här... De har så små ställen som man ska sikta på, alltså. Ni ser det där röda där. Det måste vara det, då. Kom igen. Kom igen. Jajamän! Jajamän. Det känns som det där stora skeppet, alltså, det kommer ta oss. Inga dåliga kanoner de där har, hörrni. Oj, oj, oj. Full träff. Jag gissar på att det är det där skeppet man ska ge sig på, alltså. Som man ska försöka att ta ut innan det här tutorialen är över, antar jag.
Aj då. Kom igen, ladda om då. Åh, vilken miss. För vi har ju, vi har det här. Snyggt. Okej, vi ska inte ditåt. Åh jädrar. Hörde, vi är rätt screwed. Aj. Okej, okay, fair enough. De vann. Den här gången så vann de. Spännande. Väldigt spännande, hörni. Ja, det känns ju lite så här spontant alltså. Det var ju lite fusk. Det var ju lite mer skepp mot oss liksom. Fair enough. Och vad är det här då? Vad är det här då? Okej. Okay. Vi vart strandade på en strand. Och titta där. En liten crab. Det är Sebastian, hörni. Han har rymt från... Från lilla sjöjungfrun. Okej. Okay. Vad är det här? Oh! Hörni, det är ju... Det är här man väljer sin karaktär alltså. Spännande. Det är ni. Ser ut som Jake Paul nästan. Det var inte långt ifrån chatten. Det var inte långt ifrån. Hörrni, det fanns ju mycket att välja på. Nu ska vi se. Select. Jag tror säkert man kan göra om det här. Oj. Jag hade vilja byta om. Det är ju typ samma. Man ska vara lite solbränd, tänker jag. Eller nej, vi kör på det där. Nu... Det är lite tråkigt sen för. Spännande. Jag skulle vilja ha typ en funktion där du kan zooma ut lite. Det hade varit lite smidigare faktiskt att se på något vis. Och tattoos. Vart har han den där då? Och man kan styra om alltså. Blåmärken och grejer. Alltså det ser ju sjukt realistiskt ut ändå. De har fått till det bra. Eye colors. Han ser lite groggig ut, hörrni. Han kanske hade en tuff helg. Spännande. Ja, alltså... De ska ändå ha det att de är väldigt duktiga på att ge ögon. Men jag måste säga det, hörni. Vad är det med alltså skägget? Titt, vet ni. Det, jag vet inte. Det är så lite tussar här och där. Jag vet inte. Det är, ja. Om det är någonting litet som jag känner jag får klaga på så är det väl det, men kör på det där. Hair. Vad ska han ha för något då? Captain Jack Sparrow. Det är jag, John Smith. Det där var vi ju. Det där, hörni. Där har vi ett. Nej. Ja, just det, man kanske ska trycka på det också. Kanske vi hittar något annat istället. Vilken var det vi skulle ha? Var det den här? Nej, den var det.
Den kör vi. Kör vi en annan hårfärg också. Där har vi ett. Ja, ni ser ju skägget hörni. Det ser ut som lite... Det ser ut som lite mossa de har dragit på nästan lite grann. Där har vi ett. Där har vi chatten. Här har vi klickande pirate. Klickande pirate. Select. Där kör vi på. Där är vi som pirat. No fear. Okej, nu då. Move. Nej. Select. Okej. Okay. Continue, där har vi ju. Ready to rule the sea. Vad tycker ni hörni? Hörni, kommentera gärna. Vad tycker ni om karaktärsvalen? Är det nice? Är det någonting ni skulle vilja se annorlunda i det här spelet? Som sagt, lämna gärna en kommentar hörni. Om det är något ni tycker. I'm a survivor. Harry, the British fleet has still been near. Take my hand. You're not dying today. Take my hand. Men alltså, mäktig grafik hörni. Riktigt mäktig grafik. Freeman's luck must truly be on your side. Luck? The British and the folk be them. I blame Captain Russell for steering us into these cursed shallows. Ja, de har verkligen lyckats med helhetsintrycket alltså. Nu spelar ju jag på PS5 hörni, så det kan skilja sig lite om man har, beroende på vilket grafikkort man har på dator. Ja, men Berts dagbok vi fick där. Vad snällt. Perhaps this will help you chart your path forward, friend. Make yourself useful. Take the tiller before the damn British return. I'll work the sails. The wind favors the fearless. Mm-hmm. Let us chase it. Among the scattered survivors, one must surely know the way to St. Anne. Freeman's luck, guide us. Kör vi. Var ska vi då? Och den tills... Buddy lover. Jag antar att det är en spelare. Buddy lover. Hör ni vilken pirat det hade varit? Who are you, buddy lover? She can go even faster. Trim the sails. Åh, man kan åka snabbare. Hör ni kolla lilla detaljen där när de åker runt. När han drar i snöret där. Land ahead. Destiny's thrown us a line. We can find help to get out of this place. Okej, det är så man... Det är så man stoppar alltså. Så X för att dra på. Och rund för att dra ner då. Eller cirkel heter det. Undiscover. Undrar om det är hit vi ska. Force open requires crowbar. Okej. Vi behöver ha någonting alltså här för att få upp det här. Antar att vi ska bort till... Jag antar att vi ska bort till ön där borta. Får vi se. Vi åker hitåt då. Oj, oj, oj. Det är det. Vad händer nu då? Jäklar. Hörni, mäktigt alltså. Det är lite Assassin's Creed-känsla i det hela. Hörni, det är Robinson. Hej och välkommen till Robinson.
Här var det party. Pirate Chief Officer, vad vill han då? Vi pratar med han. I told Captain Rassler, the ship was as overburdened as a pregnant sow. We may have lost the British in the fog, but also the race against these cursed elements. See now, the Exeter's guts spilled across these shallows. And I'm surrounded by drunken sluggards who believe they are... Det var där alla pirater var strandade nu då. And where were you, Captain? While the Exeter was hounded by British frigates. No doubt cowering in your quarters, like the filthy big rat you are. Snälla han var mot oss. Kalla oss för råtta, hörni. I'm a rat. And what good are your foolhardy ways? Oj då. Han är inte glad på oss alltså. You wish to reach St. Anne. Of St. Anne. And so do the rest of this drunken lot. Sprawled upon their asses. Då var jag, nej, hörni, vi förlorar, ligg kvar här. If he does not first strip us of our skin. Retrieve what remains of Skellock's cargo from the shark-infested waters. Only then will I divulge the way to Pirate Paradise. Pirate Paradise. Okej. Okay. A pirate's deal. Då får vi alltså en fisk, en crowbar och lite ved. Good. Now make haste. Okej. Så det är hans quest vi ska göra då. Explosive firearms. Okej, så det är någonting vi ska leta reda på här då. Ja. Eller då går vi vidare. Wouldn't trust the officer to guide a fish in open seas. But if the bugger knows the way to St. Anne, we need to get Skurlock's cargo. Antar att vi ska bort hit, hörni. We can hunt these fish for food. You must track fast! Those corpses. We might have to search them. Oh, man kan jaga fisk också. Spännande, hörni. Var det fisk vi skulle ha, va? Det var det, va? Lootfisk. Åh, nice. Fick vi lite fisk här, hörni. Då blir det, istället för sjörövare så blir vi... fiskare. The fisherman. A broken mast on that island. Dead survivors. Oj. Är det här borta vi ska, tror ni? Det kommer toddler också. Vilket gäng, hör ni? Toddler och klickaren på äventyr. Vilka pirater. Det går det land här, får vi se. Och the crabs. Jag kan väl laga mat. Tjena du. Läget. Vad tror ni hänt han? Tell me you're not part of wrestlers group. You are a passenger. Like me. Yes. Yes. We were five. Det var ingen dålig tand han hade. After the wreck. Then the sharks came. Aj då. It happened so fast. Wrestler's crew didn't help us. They even left. Oh, fy. It is too late for me. Kul att vara pirater. Lämna varandra. Farväl. Han såg ju rätt så... Det är toddler. Ja, oh, gott. Kommer jag här och plocka lite halm och grejer. Ja, schysst. Vad är det där då? Oh, en tidning. Snyggt. 1691, hörni.
antar att det är något vi ska göra med de där, vad heter det, hajera. Det känns som det. Vart är vi då? Those corpses. We might have to search them. Åh, hörni, hajar. Och de attackerar. Kom igen då. Mer hajar, hörni. Jag hajar. Oh, vilken träff. Hörni, jag måste ju säga, det är ju lite häftigt ändå att de har lyckats få fast. När du kastar på hajarna, ser ni det eller? Att harpunerna sitter kvar. Ja, de har lyckats bra med det. Nej. Håller vi på att få en extra crew här i chatten. Ja, vi seglar. Det är ett dåligt skepp där. Aj då. Explosives, var det inte det vi skulle ha va? Deliver. Oj då. Det är någon som skjuter här. Frågan är, nu har vi ju tillräckligt här. Åh. Hör ni, det är som en liten go-kartbil där. Those corpses. We might have to search them. Oj då. Jag tror vi har det vi ska ha. Hörrni, vi lämnar in det till igen. Får vi se vart vi ska sen. Nu har ju tagit lite hajar här också. Perfekt. Jajamän, vi har allt vi behöver ha. Nu blir han glad på oss. Kanske vi får en puss av han istället. Istället för att han spottar på oss. You wish the way to St. Anne. Get me Skellogg's cargo. Oj då. Submit. Thanks for the goods. Skellogg may well spare my head. But I cannot say the same for you. After I tell him about the captain who failed to protect his cargo. Protect his cargo. Vad snäll han är mot oss. Find your own way to St. Anne, chum sniffer. I don't know you a sliver up your ass. Especially when mine's on the line. Vad snäll han är mot oss. Why don't you ask Captain Rassler? He's now fuck off, bilge rat. Trevligt. Hygglig snubbe hörni. Hörni, vi fick en crowbar. Ja. Hörni, jag tycker det är ganska bra ställe där och avsluta faktiskt med. Är det så att ni tycker att betan verkar riktigt häftig, se till att testa den hörni. Det är som sagt en dag kvar på betan, sen dröjer det till februari innan det är tillbaka. Hörni, gillar ni den här serien, glöm inte att trycka på like-knappen och kommentera gärna vad ni tycker om hela betaspelet hörni. Men hörni, vet ni vad? I see you in the next one.